Sweet, sweet, sweet. Ja, välkomna till Soffloss, alla kära sockersöta barn och studenter där ute i Sverige. Idag ska vi köra en grej på framtiden som den såg ut i dåtiden. Mm. Men till att börja dagen med så måste jag bara säga att vi har fått många tråkiga mejl från Ekonomicentrum. Som vanligt får jag nästan säga. Ja. Där, de blir bara tråkigare och tråkigare. Vi fick till och med ett vykort. Mm, det kommer här. Det blir någon sorts veckans brev eller något sånt där. Mm. Nu ska vi se här. Tjena August och Krina. Sitter i solen och har det bra. Hur är det där hemma? Kallt och jävligt kan jag tänka mig. Nej. Soliga hälsningar från Florida. Ja, det är så jävla tråkigt när det kommer såna. Nej, det här var i och för sig trevligt. Men vi fick många tråkiga mejl också med klagomål. Mm, och rätt mycket sådana här konstiga reklammejl från företag. Mm, Viagra. Sådana saker. Det vi ska prata om idag är framtiden i ett retroperspektiv. Hur såg framtiden ut för 50 år sedan? Hur såg de på oss idag? Vad skulle finnas? Det låter ju brottartungt liksom. Men vi får i vanlig ordning liksom försöka göra de stora frågorna banala. Precis. De hade ju så mycket idéer på den tiden som har kommit på skam lite grann. Ta ett exempel som bildtelefonen. Precis. Vem har en bildtelefon idag? Men det tänkte man liksom ändå att, åh fan vilken grej, man kan titta på den man talar med. Mm. Och nu tänker man, vilken grej, att slippa man göra det. Gör det. Och man kan framförallt liksom slippa visa sig för den som man talar med. Precis. Det är fruktansvärt. Aj, alltså, i och för sig kan jag inte riktigt förstå det, eftersom i en bildtelefon borde man väl kunna slå av bilden. Jo, men då är det inte någon bildtelefon längre. Bara en sån sak. Precis. Det är detta som har gjort att bildtelefonen aldrig har slagit men riktigt. Men grejen med det här är att den skulle verkligen kunna finnas om folk, om folk bara ville ha den. Mm. Men folk vill ju inte ha den bevisligen. Vill verkligen inte ha den. Det är ganska mycket som skulle kunna finnas om folk bara ville ha det. Det är bara att ösa på liksom. Mm. Vi har en väldigt lång lista här. Vi kan ju välja några saker. I alla fall engångskläder. Ja, precis. Det var ju väldigt populärt att man skulle ha det på, de tänkte på 2000-talet då. Ja, men typ som en som man har engångsdukar så hoppsan, jag spiller lite lådvinsvin. Och så bara, nej, då slänger vi den. Och så har man en hel liksom vit smoking på sig. Och så kommer hem och ser ut som fan. Och så bara, hej då med den. Mm-mm. Och det var faktiskt, det finns ju faktiskt engångstrosor. Och plus att Hennes & Mauritz, de har ju lanserat, eller jag tror att det var sommar de skulle lansera engångsstringtrosor. Mm. Fruktansvärt bra idé. Alltså det är ju liksom i samma stil som engångskläder. Ja, det är ju ett engångsklädesplagg. Mm, det är inte en hel kostym sådär. Men Camilla Thulin, den här kända svenska designer. Hon sa ju för sig att det hade nog varit en bättre idé att fixa ut engångskalsonger. Eftersom killar är så mycket snuskigare än tjejer. Och det här var ju väldigt tråkigt sagt för henne. Faktiskt lite sexistiskt och så. Ja. Ja, för tjejer, det finns många tjejer som är väldigt snuskiga. Och just stringtrosor, de är ju snuskiga till sin natur. Så att, Tjena alla där ute. Det här är Jims fixarskola. Och här så delar Jim med sig lite av den rika flora av olika tips och idéer som han har förvärvat på något sätt. Jag vet inte riktigt hur han kommer på allt. Ett problem när man är ute på krogen framförallt är att man gärna vill ha en hand fri för att kunna göra någonting som inte går när man till exempel står med en öl och en cig i andra handen. Jim har ett förslag på lösning på problemet, om du kan visa här. Ja, det här är en ölburk, ja. Precis, den har man i ena handen. Cigaretten har man i andra. Precis, så det är det där problemet ligger på något sätt. Tar du en kniv där. Att det kan vara ungefär vad som helst som är vasst och spetsigt. Om man trycker sönder burken, man trycker ett litet hål i den precis där uppe. Sådär. Och där, nu har vi ett hål här som ni ser. Det är lagom stort för att cigaretter ska få plats där, antar jag, eller? Ska vi se om vi får trycka ner den här. Ja, nu börjar hända saker här. Och titta där.
Jim har gjort en vattenpipa på en halv minut. Fantastiskt. Skitbra, och så bara en hand. Vi drar vidare. Ja, det finns liksom, mer saker. Det finns massa saker, rullande trottoarer och liksom sådana saker som det är liksom inga svåra grejer, för om man kan få en trappa att rulla kan man få en trottoar att rulla. Men absolut. Folk vill liksom helt, de vill inte ha kläder man kastar bort direkt när man använder dem. Men det känns inte så häftigt. Eller rullande trottoarerna sånt. Det känns billigt. Flygande bilar har inte heller kommit, men det är för sig en svår sak att åstadkomma. Ja, men inte så svår som man kan tänka sig. Vad vet du? Ja, men det finns ju helikopter. Humanist. Ja, det är sant. Ja, men vadå, kan man bygga en helikopter? Kan man väl bygga en bil? Det är väl bara bygga en helikopter och kalla den för en flygande bil. Absolut. Egentligen. Alltså, jag förstår också att det är svårt med flygande bilar. Du vet inget. Men om folk verkligen, verkligen hade velat ha det, ja, då hade det nog faktiskt funnits. Möjligt, möjligt. Jag vill i och för sig verkligen ha det. Något som jag inte vill ha däremot, det är tandborstpiller som du har pratat om. Ja, sånt här varm. Jag vet inte om det någonsin fanns eller om det bara var en sån utopisk idé att man i framtiden inte skulle behöva borsta tänder. Man tar ett piller varje månad. Mm. Och så slipper man det. Verkar ju enormt fräscht. Ja, verkligen. Bra andedräkt. Och liksom det här matpillret som man äter, ett piller om dagen istället. Mm. Matpillret, det var ju väldigt populärt att prata om det för ett tag sedan. Ja. Eller ja, ganska långt tag sedan. Och jag är fortfarande när en liten dröm om att få ha matpiller som man typ slipper hålla på att tugga i sig med sådana torra mackor. Ja, fast jag tycker det är ganska gott att äta ibland. Mm. Eller de flesta måltider. Mm, särskilt piller är väldigt gott att äta. Ja, du älskar ju piller. Du har ju ett helt litet skafferi på det. Mm. För det mesta tror jag skulle kunna finnas om folk ville ha det. Mm. Absolut. Förutom liksom helt självmotsägelsefulla saker. Som vad? Vad ska man tänka sig? Ett bra liv. Ett fönster som ett bord. Eller, jag vet inte fan. August, vad är det här för oväsen? Vadå? Alltså, det går verkligen inte att sova här. Vad är din högtalare? Visst ut. Lägg den ner och sov istället. Nej, vad är din högtalare? Nu ska han få. Det här är sista gången. Högtalaren är där ute. Visst du. Ta en sömntablett istället. Och sov nu istället. Så där skiter jag inte jag. Så har du bara ingenting eller? Sov, visst du.
Klockan är ju bara 7, mister. Mm, jag vet. Ha! Hur känns det nu att vakna till musik? Som jag alltid gör. Ja? Du, det här är Hifi-tidningen. Läs den och skaffa en anledning som funkar. Tack. Filip, kolla här. Allt det här är räkningar. Och alla räkningar har börjat komma sen jag lånade ut mitt visakort till dig. Jaha. Vadå? Jaha, ja. Men du har taxi varje dag. Varje dag och taxi till skolan. Fan, tror du, ska jag rida på en jävla åsna eller? Nej. Visst, men nu är pengarna slut. Lätt fångat, lätt förgångat. Men fattar du inte, vi har inga pengar kvar. Du och jag är helt panka nu. Ja. Nej, vad fan. Har vi inga pengar kvar? Så kan vi ta det. Nej. Du, Kent. Mm. Vet du vad ett pyramidspel är? Pengamarknaden är en komplicerad apparat. Pengar byter ägare, liksom varor och tjänster. Men för den som inga pengar har, så är det inte så roligt. Ta herr A här till exempel. Han har slösat sina slantar på dåliga kvinnor och gott vin. Nej, herr A, inga pengar kvar. Men det finns hjälp. Ja, se inte så förvånad ut herr A. Redan egyptierna hade begripit sig på pyramidspelets mysterier. I vanliga fall rör sig kapitalet runt från A till B till C och tillbaka till A och så vidare. Men i pyramiden däremot rör sig kapitalet uppåt mot toppen, mot den som startat spelet. Det kan vara du, herr A. För att starta ett pyramidspel behöver du bara en produkt. Vad som helst går bra. Hattar, modellflygplan, kameror. Först säljer du ett startpaket för produkten till herrar B och C. Herrarna värvas då som försäljare till företaget och säljer i sin tur startpaket till herrar D, E, F. Och fru G. När någon sålt ett startpaket köper han genast ett nytt från dig. Pyramiden växer neråt och kapitalet vandrar uppåt. För varje sålt startpaket går hälften av förtjänsten uppåt. Alla tjänar på affären, men mest tjänar... Ja, just det, du herra. Visst är kapitalismen genial! Nej, men det är ju hans seke! $20,000 alltså. Har jag inte råd med. Nej, men en bra ljudmiljö är ändå en bra närmiljö. Kan du lägga undan den här åt mig? Ja, nu ska han köpa en sån här receiver för 20,000 spänn. Den har en spetsfrekvens på 18,000 hertz. Fan, han kommer kunna störa mig hela natten, hela livet. Jag måste köpa den först, nu är det bråttom. Fan, en produkt, sa Filip. Vad fan, tänk nu Kent. Tänk. Vad är det jag är bra på? Vad är det jag kan? Tänk nu. Kom igen. Vänta fan, Jim. Nu har jag det. Vi ska sälja såna här naturmedicin. Fan, jag var ju med i scouterna. Vi höll ju alltid på med sånt här. Vi höll på att leta. Här finns det ju allt liksom. Här har vi såna här knäckthjärtan. Det är skitbra mot akne och grejer. Det bara släpper, det rinner av en på något sätt. Och här, myrblad. Vad är sådana drottning Kristina käkade mot sin syfilis? Hon blev av med den på en vecka liksom. Det funkar ju de här grejerna. Det här kan jag ju, det här. Jim! Fan, kom hit nu! Kom hit nu, vi får plocka nu. Kom igen, fan vad Filip kommer bli nöjd alltså. Nu har vi en produkt. Where I can find happiness.
Du, Filip, vad har du? Har du näckor i knät? Ja. Men du, jag skulle prata med dig om pyramidspelet som du sa. Ja. Ja, jag har kört igång ett nu. Ja. Hur går det då? Ja, det går bra faktiskt. Vi säljer sådana naturläkemedel. Så det, jag har värvat några stycken nu och de verkar också värva. Så ja, pyramiden växer. Du tjänar alltså pengar på det, eller? Ja, visst. Snart kommer det verkligen börja trilla in. Hur mycket kostar det att gå med? Hold it right there, mister. Tjena, mister. Hej! Stör jag, eller? Nej. Okay. Kan jag låna duschen? Ja, fast August duschar just nu så du kan få vänta lite. Ja, ah, okej. Okay. Men då väntar vi. Det är lugnt. Mm. Okej, okay. Ja, hur är det med dig då? Jo, det är ganska bra. Ja, skönt. Jag är lite punk bara. Oj då. Ja, jag måste köpa en receiver för 20 000. Oj, 20 000. Sant. Så jag måste få ihop pengar. Snabbt. Ja, du ser pengarna redan börjar trilla in här. Så här är ditt konto, här är mitt konto. Jag har lite mer pengar än vad du har. Jaha, men det här är väl mitt konto? Det står ju mitt namn där. Eller hur? Ja. Så det är jag som har lite mer pengar. Varför då? Jag är över dig i pyramiden. Ja, men... Vad bra, det funkar. Vad roligt. Vi tjänar pengar. Skitbra. Du, August. Jag har en jättebra affärsidé. Kan inte du köpa det här kittet av mig för 5 000 så kan du sälja det vidare och tjäna massa pengar? Vad är det för en kit? Det är naturläkemedel. Skogens råvaror. Ja, vilken bra idé, mister. Jag köper ett kit av dig som innehåller bark och morsa för 5 000 spänn. Det verkar en jättebra idé. Nej, men du, allvarligt talat, lägg av. Jag måste köpa en receiver. Du kan väl köpa det där kittet för 5 000, kom igen. Va? Varför ska du köpa en receiver för? Jag har en receiver. Det funkar jättebra. Den? Det går inte att lyssna på, du skrapar ju. Det är ju en B-receiver. Yes! 20 000! Härligt. Så mycket pengar. Men det blir mer. Ja. Men, mister, vad är det som har hänt egentligen? Det verkar inte riktigt det lik, tycker jag. Va? Nej, men det är någonting som har hänt med mina öron. Jag har helt ändrat min audiomoral. Jag har fått superhörsel, titta. Syns det något? Vänta, vadå superhörsel? Vad menar du? Superhörsel, alltså... Jag kan bevisa det. Säg något tyst så ska jag säga att jag kan säga, höra vad du säger. Vad, jag går och ställer mig här borta och så tyst? Säger du någonting jättetyst. Så ska jag upprepa det. Uh-huh. Misty, du hörde ju vad jag sa. Du har ju superhörsel. Det var ju det jag sa. Du är nästan som en superhjälte. Ja, jag tänkte kalla mig superörat. Ja! 50 lax. Så här mycket pengar har jag... Det har jag aldrig haft. Ja. Det är ett barn som har fastnat på ett isflock. Va? Vad ska vi göra då? Nej, vi ska inte göra någonting. Jag har bara en superkraft. Jag är inte stålkvinnan. Filip, 100 000. 100 000. Ja, men nu behöver vi dra oss ur.
Vid 100 000 ska man dra sig ur i sådana. Jaha, okej. Okay. Varför då då? Nej, du vet, folk kommer börja bli jävligt förbannade snart. Jaha. Jag märker att de inte får några pengar. Vadå inga pengar? Nej, du vet. Vi har ju lurat dem. Har vi? Ja. Jag har hämt lite sprit, jag ska firas. Jaha, ja. Titta vad fin den är. Mm. Då får du. Ja. Kan inte kanske pengarna förminskas hela tiden? Ja, jag vet. Jag gjorde en grej innan som du nog inte gillar så mycket. För att du sa ju det att vi hade lurat massa människor och att de inte skulle få några pengar. Så jag har vänt på pyramiden. Du har vänt på pyramiden? Kent, vad menar du nu? Så att de inte behöver bli lurade längre. Pengarna försvinner, Kent. Stoppar man här? Jag vet inte om det går riktigt. Men ta det lugnt nu, Filip. Pengarna håller på att försvinna. Det var ju inte som riktiga pengar ändå. Det var ju bara... Noll! En dator. Lugn, Filip. Filip! Filip! Det kommer gå bra det här. Vad är det som har hänt egentligen? Jag fick någon sorts... jag tror han fick någon kock eller något. Har ni gett honom att dricka? Nej, jag tänkte inte på det. Skulle vi det? Nej, det är inte bra. Lugn och Filip, vi kommer in här. Alltså, inte höger här. Här? Här är längre in mot väggen. Men vadå, ska han ligga här? Här blir jättebra. Okej. Okay. Ja. Bara det är bra för Filip så... Det är kafferast nu. Ska du gå? Det är snällt på musik tills jag kommer. Du, doktorn. Du kan lite lyssna på musik. Ja, Filip. Det här blir bra. Vad är det här? Är det fortfarande det här barnet eller? Nej, nu är det något ännu värre. Det är en felinställd radio med en fruktansvärd dipp i basen. Jag blir galen. Jag måste hitta den. Misty! Vad gör du här? Filip, du har vaknat. Vad är det någonstans, Kent? Vi är på sjukhuset, Filip. Du var i chock. Jag hade en sån fruktansvärd dröm. Jag drömde att vi förlorade de 100 000 som vi vann på pyramidspelet, Kent. Va? Vilket pyramidspel? Ja, just det. Vadå för pyramidspel, Filip? Ja, vad fan? Var det också en dröm? Ja, det måste ha varit det. Nej. Ja, man drömmer ju så konstigt när man är sjuk. Fy fan. Hej August, kolla vad jag har köpt. En receiver. Receiver? Vad fick du ge för den? 20 000. Misty? 20 000? Mm. En god ljudmiljö är en god närmiljö. Var har du fått 20 000 ifrån? Du, det ramlade in 100 000 på mitt konto igår. Så, koppla in här nu. Så går jag och hämtar Yngve Malmsten-skivorna.
skitbra. Jättebra. Välkommen tillbaks till soffan. Ja. Efter det här. Våra liv, såg ni där. Ja. Nu ska vi vända lite på steken. Innan pratade vi om saker som borde kunna finnas om folk bara ville ha dem. Och nu har vi... talar vi mer om saker som ingen kunde förutsäga att de skulle komma. Eller att folk ville ha dem ens. Saker som har gjort din farfar väldigt paff. Ja. Kanske arg. Eller för det mesta arg. Eller mest förvirrad, tror jag. Som SMS. SMS. Vad är SMS? Ja, vad det är behöver vi inte tala om. Men, nej. Men vem hade kunnat tänka sig SMS? Att det skulle komma? Mm. Jag är på 50-talet då. När det inte ens fanns mobiltelefoner. Ja, precis. Det var inte så att man kunde ringa ner till fabrikör Jonsson och... och säga, skicka ett sms till... ja, vad de nu till lagret. På den. Det var till med, lagret. Ge mig lagret! Precis. Så här. Ja, nej, men bara saker. En sån grej liksom. Mm, samma sak med e-mail. Ja. Men va? Fan, Kringland sitter där och knappar igen. Ja, du är dum datan. Du dum datan, säger du. Va? Du, det här är framtiden. Jag ska kalla det e-mail. Det är alltså som post, fast elektronisk. Det här kommer ju aldrig slå, det är ju jättebökigt det här. Kolla här nu, så enkelt. Jag skriver det här, jag har skrivit. Och så bara skickar jag iväg det. Så kan jag skicka här, bara klicka. Fan, kan du skicka då via telenätet då? Nej. Jag skriver ut ett hålkort och så postar jag det till min kompis. Så kan han läsa in det i sin dator sen? Ja, precis. Ju fan vad smidigt. Det blir asasmidigt. Men jag får jag kolla. Sen så har vi lådvin till exempel. Det här är en intressant det är, grej. Ja, verkligen. För att vin, det känns ändå som det är någon sorts tradition i alla fall att vara lite fint så här. Vin, det drack man ju i de fina folkets salonger. Ja, ja, men det de andra drack ju bara kristallglas och sådär. Men nu är det var mans och kvinnas rättighet att dricka sig full varje tisdag på lådvin. Ja. Och det är ändå häftigt på något sätt att det blir en sån förskjutning av. Ja, verkligen. Särskrivning har blivit väldigt populärt. Det är något som har kommit som antagligen din mormor och morfar är arga på. Ja, och ganska många gånger också. Du var ju inne på någon internetsida där de... Skrivihop.nu. Ja, okej. Okay. Så där heter den. Där kan man träffa många människor som förargar sig över dekadensen i det svenska språkbruket. Precis. Säkerligen är Fredrik Lindström med dig. Det är han säkert. Ja. High school-skjutningar har ju blivit väldigt populärt. Ja, det är nästan kunde det komma sig? Det var ju inte någon riktigt fräck idé. Nej, men det är ju inte som sms, för att de har ju alltid haft gevär och de har alltid haft high schools i USA. Mm. Men helt plötsligt så kommer de på idén att förena dem. HIV, det har ju blivit, det har kommit nu. Och det är också kanske en blandning av två saker. Vad till exempel? Promiskusitet. En man och kvinna, tror jag. Man och kvinna. Eller man och man, eller kvinna och kvinna. Ja, absolut. HIV har ju kommit mycket starkt. Lite tråkigt. Det gjorde fan bara ont! Ta det lugnt för fan! För fan.
Det var ju roligt ju. Fan, jag mår inte bra. Du har fått en liten hjärnskakning bara kanske. Körde ni hammartricket? Ja. Drömde ni något? Nej. Oh! Fan, vad på te. Strålande bouquet. Det kommer ta, det kommer ta fint. Det kommer bli jävligt. Kom nu. Vad fan gör man med det här? Du stoppar den i munnen. Jag stoppar dunken i munnen. Nej. Man andas väl in typ. Det gör man. Det gör man alldeles riktigt av. Bara så här. Hör du din? Fan, du är så orutinerad. Då får man ingen syre ju. Bara bensin, avgaser. Ja, det är ju meningen. Man ska andas in avgaserna. Okej, kolla nu. Du sätter på filmen nu. Men du ska inte göra med näsan. Vad gör du? Fan. Men jag såg det i en dröm. Jag drömde att jag gjorde så här. Oj, shit alltså. Men varför gör vi det här? Varför gör vi det så långsamt för? Varför har vi inte gjort det förut snarare? Varför har vi inte precis? Varför har vi inte gjort det här för? Det här är ju jordens grej. Det är faktiskt har ju fan massa i året. Det här är etta på partybarometern. Det har du med. Hipplistan. Jag bara fixar det lite. Ja, vad fan håller du på med? Det är helt sjukt. I skog och mark, där trivs jag bäst. Ja. Jag trivs. Ja, nu börjar jag känna lite konstigt i benen. Ja, det där var faktiskt. Det kändes lite här. Jävlar! Vad fan! Vad håller ni på med? Jävla seg, slapp taska. Kom igen, nu ska vi ut och... Jag ska ut och leka! Ja, och jag ska gå dit! Ja. Nej! Det är en jävla båt. Jag
alltid velat åka till Portugal. Den eftermiddagen bestämde vi oss för att åka till Portugal. Och vi förstod inte hur folk kunde gå förbi en sån container utan att se att det var en båt. Kul, roligt. hej. Vi har faktiskt märkt att det är många som går runt och hänger läpp nu för tiden och känner sig misslyckade med sina liv och ja, vad det kan vara. Mycket som kan vara skit. Och därför så har vi faktiskt tänkt att introducera en del i programmet som heter Sluta sura, det finns folk som har det värre. Just, ja, precis. Jag står här uppe i taket. Nej, det gör jag inte. Vi får se. Och det står där, men kameran kan inte se det. Det är faktiskt så att när det gäller kärleksproblem till exempel. Känner du att du har misslyckats i ditt kärleksliv? Att det är strul och så? Kan man ju känna ibland. Ja, men det var faktiskt så att det var någon tysk kille. För att, fan, vilken jädra historia jag hörde. Det var en kille som, han kunde inte träffa några tjejer. Så han var helt deprimerad. Ja, det var jättetråkigt. Alltså. Ja, jo, det är klart. Mm. Så han skulle ta livet av sig. Mm. Och då höll han på med internet så han hittade någon sån suicide site, någon självmordshemsida på något sätt. Mm. Och då träffade han någon tjej där som han tyckte om liksom. Som också ville ta livet av sig för att ja, hon var väl också nere. Hon kunde inte träffa några killar eller? Nej, jag vet inte om det var så jävla bra men... Nej, okej. Okay. Men i alla fall så de blev ju tillsammans eller något typ. Och så åkte de iväg och köpte en pistol, åkte upp på något berg och så sköt de sig. Ja, fan. Hoppas att de har det bra i himlen. Men det ska man inte räkna med. Så att om du känner dig misslyckad med ditt kärleksliv så vet du att det så här fanns illa fan kan en det kille gå. I Tyskland som hade det värre. Ja, det fanns synd om tyskarna. De lyckas ju inte med någonting. Nej. Om det är så att du känner dig som ett svin, att du beter dig, jag känner att du har betett dig så jävla dåligt och, ja, då ska inte du låta dig nedtryckas av det. För det finns de som har det värre. I alla fall de som beter sig värre. Ja, det är absolut så. Till exempel den amerikanska presidenten George W. Bush. Han beter ju sig verkligen som ett svin och han har ändå en hel stab med 100 medarbetare som försöker som i alla fall försöker hjälpa honom och låta bli att göra de värsta dumheterna. Ja. Men ändå liksom klarar han inte det. Och alltså vill man se riktiga svin och puckon så är det ju bara knäppa på tvn egentligen och kolla på en vanlig, hederlig svensk gammal dokusåpa.
till exempel betalat för mycket skatt, då ska du veta att det finns faktiskt folk som har det värre. Astrid Lindgren, hon tvingades faktiskt betala 105% skatt. Ja. Ja. Och det var... Det var, ja, fan. Det var ju jättemycket pengar. Det var ju flera miljoner antagligen. Säkert. Och frågan är hur hon hade klarat sig om hon inte hade hankat sig fram på det här svarttaxijobbet hon hade. Nej, det är verkligen... det hade verkligen varit tragiskt. Ja. Så om du har fått för mycket skatt, var inte ledsen. Eller överhuvudtaget om du känner dig ledsen, så finns det de som har det värre. Mm. Men man kommer nästan in på någon sorts... diskussion här, att mår man verkligen så jävla mycket bättre bara för att man vet att andra har det sämre? Svaret är ja. Aha. Man känner sig mycket bättre om man vet att andra har det värre, för man är ju trots allt skadeglad. Så jämför er med de som har det sämst så har ni det rätt bra. Mm. Och ni har trots allt ett mycket bra tv-program att se fram emot. Och vi kommer tillbaks om 2 veckor, precis som vanligt. Sofflos. I have been all over town looking for a special love, but nowhere I found a love like your love. I have been all over town, but nothing that I ever found could keep my thoughts away from your sweet love.